lite irritation. Kan ligans starkaste offensiv, de har gjort flest mål HV71, forcera ligans på hemmaplan då, starkaste defensiv. Det har de nämligen Linköping, och då har vi Lindemann som går omkull. Oj, han har gjort illa också. Rejält, jag såg inte alls vad som inträffade där. Jag följde pucken, jag med. Linköpingsbåset, precis. Vad skedde där? Mycket olyckligt, här ser vi det. Oj, vad händer? Måste vara Sörens upp mot kanten där, precis båsdörren. Kan det vara så att du vet svanskotan eller så? Ja, det ser ut som sidan att... svanskot. Ja, visst. Det måste vara ryggslutet där som... Kan det vara så att den här, precis att båsdörren är lite, lite öppen? Det såg nästan ut som att den var stängd på den första reprisen. Men vi tittar här igen. Han sätter sig, ja, på den kanten, öppna, den öppnas lite, ja, grann, va? Den är inte riktigt, och vi ser, låst som den ska. Vem hade vi i HV som fick tacklingen där in? Emil Johansson. Precis, och det var ju med en klart större kraft än den som domaren hoppar in här i kanten. Då kan man förstå hur olyckligt det kan gå när man träffar den här kanten om båsdörren. Men det är också, den ska ju vara låst där nu. Det är ju... Ja, men du vet, här, i det här läget... Ja, den åker upp där, precis. Ja. Det är det som gör det. Men är inte den låst, eller är den låst där, så är det inte där något problem, nej, alls. Det är, nej, ju tack vare att den öppnar, ja, sig. Visst är det så. Men, det är Högberg som inte sköter jobbet. Ja, ah! Eller så öppnar han lite tidigt för att han ser att de kommer kanske att byta. Ja, men det var ju, han steg ju ifrån faktiskt. Ja, men han... Ja, jag håller med. Han öppnar för tidigt eller har inte stängt den ordentligt. Ja, vi tar oss ner. Camilla, du är ju där i närheten. Ja, men jag är ju det. Det är svanskotan, precis som ni var inne på, som han har ont i. Och han sa alldeles just, ge mig 2 minuter så skulle han få känna efter. Nu säger domarna precis att de ska gå av isen i 10 minuter och sen fortsätta matchen igen då. Så att det väntar en liten paus härifrån. Det var paustat i den här matchen, men vi hoppas att... Ni får tillbaks alla 4 aktörer. Vad gäller domarkvartetten. Andreas Malmqvist och Ludvig Lundgren är ju som är assisterande domare. Och alla vet hur ont det kan göra på svanskotan. Det där, det är inget roligt. Det är ganska tydligt där direkt hur det här känns. Ja, vi bryter efter 3.28, den tredje perioden. Och hoppas att de där smärtorna ska gå att övervinna. Annars blir det 3 domars. Sluttampen här, han möts i alla fall av applåder. Det är härligt att höra. Om ett par minuter då, så hoppas vi åka igen. Får vi se hur länge det håller den här gången.